Hallå på och välkomna ska ni vara till månadsvloggen under september månad. September, den kommer att komma upp den 2 september ju. Så typ imorgon. Nej, jag vet inte, vad blir det? Onsdag menar jag. Och nu kommer posten. Men det gör ingenting. För jag väntar inte någonting på posten förutom ett brev från Arbetsförmedlingen typ. Varför sa jag så? Jag vet inte. Ja, i alla fall, månadsvloggen. Ja, jag ska ju uppdatera lite vad som händer med kanalen. Ingenting händer med kanalen. Eller jo, mycket händer väl med kanalen. Just nu kör jag fortfarande Let's Plays. Just nu är Super C blivit färdig. Super Mario, när vill säga. A Link to the Past, menar jag. A Link to the Past är ju snart färdig. Så att den pågår som vanligt. Sen har jag projekt på gång. Jag vill inte avslöja allt för mycket. Redan nu, vissa vet redan vad det är för någonting. Andra vet inte. Men jag tror att det kan bli ganska roligt i alla fall. Och lite unikt kan jag väl säga det. Unikt är väl nyckelordet som något. Det kommer komma efter A Link to the Past i alla fall. Och imorgon för er så släpps en ny Let's Play. Som jag bara för några minuter sedan faktiskt spelade in sista avsnittet på. Så det blir en ny Let's Play på ett spel. Men jag kan inte avslöja riktigt. Ni får se helt enkelt imorgon. Det är väl för det mesta allt egentligen. Ja. Det är väl egentligen det mesta jag kan säga om kanalen. Jag har inga särskilda planer just nu. Eller kanske, jag kan komma in direkt på vad för spel som släpps som jag är lite intresserad av. Som jag kan prata om. Och det är det att jag är ju så glad just nu för att augusti äntligen är över. För att augusti har bara varit i vägen enligt mig. Inte jättemycket roliga spel som har släppts. Så, men september är ju den månaden som jag har mest sett fram emot. Så att jag är jätteglad över att äntligen nu vara inne i september. Så det första spelet som jag såklart måste prata om. Vänta lite, jag måste bara hitta månaden. Jag kollar på en helt fel månad. Märkte bara, vad är det någonstans? Jo. Det allra första spelet jag måste prata om. Det är ju såklart spelet som släpps den 11 september. Och det jag tror många Nintendo älskare typ har längtat efter. Och det är Super Mario Maker. Super Mario Maker bokade jag nu här i fredags, gjorde jag. Och helt enkelt, jag behöver inte förklara så jättemycket. Ett spel där du kan göra banor, du kan ladda ner andras banor och du kan spela dem och ja, göra banor och dela med dig helt enkelt. Och ett oändligt Mario-spel helt enkelt. Jag behöver inte förklara mer. Och det är till Wii U är det. Och jag är jättetaggad verkligen och jag vet att det finns fler som är jättetaggade på det också. Och jag kommer nog förmodligen och göra videos från Super Mario Maker. Jag vet inte exakt vad för typ av serie. Jag vet inte hur ofta jag kommer att ladda upp heller på det. Men på något sätt så ska jag göra Super Mario Maker-videos. Jag har kanske pratat lite med att istället för att köra typ banor som Nintendo har gjort som finns med på skivan så kommer jag kanske köra typ YouTubers banor. Så skulle Colorado Huggy göra en bana, han lägger ut den och så kör jag den på video och så lägger upp. Skulle Nintendo Caprice göra en bana, lägger upp, då kör jag den. Skulle Pro Jared göra, så ni förstår vad jag menar. Jag tror att det kan bli en ganska rolig serie. Skriv gärna i kommentarerna, vad tycker ni? Kommer det bli kul? Och tror ni att det kan bli en rolig serie att kolla på? 15 september, 1.16. Jag behöver inte säga så mycket mer om det egentligen. Alla är inte intresserade av NHL. Men för min del så är det ju roligt. Sen
Sen har vi mycket andra spel också som släpps ju, som är väl lite mer de här större spelen, men som jag nog inte kommer att skaffa tyvärr. Jag kan ju bara nämna lite snabbt här. 20 september har vi Skylanders Superchargers. Främst i Wii U, där de har lite exklusiva karaktärer, Donkey Kong och Bowser. Sen har vi FIFA 16, det är Tony Hawk Pro Skater 5. Den 25 september släpps det. Sen är det Lego Dimensions. Släpps 29 september. Jag var lite sugen, men det var för att jag är typ värsta Back to the Future-galen, så att jag hade velat ha lite, men sen det är jättedyrt och jag vet inte om det är värt det riktigt just nu. Och sen ett annat spel, Might and Magic Heroes 7. Heroes of Might and Magic-serien är ju någonting som jag spelade en hel del när jag var yngre. Men jag tror inte min dator spelar eller kan klara av den nyaste Heroes of Might and Magic, tyvärr. Så tyvärr kommer inte jag nog kunna skaffa det förrän jag behöver ett nytt grafikkort i alla fall främst. Men det är i alla fall främst de två spelen som jag pratar om, Super Mario Maker och NHL 16, som jag har sett fram emot länge. Så att det kommer bli riktigt nice tror jag den här månaden. Sen bara dra igång svensk hockey också. Så bara, yes. Man är bara liksom taggad till max typ. Sen nu, jag sitter uppe med Twitter samtidigt, så ser jag nu att Gunman Clive HD Collection också släpps ju. Nu på torsdag för typ 4 euro. Och även Star Tropics släpps till Virtual Console. Och tvåan också för den delen. Men jag har redan Star Tropics originalkassetten. Ja, whatever. Gunman Clive HD Collection kommer jag nog köpa, för att jag vill gärna köra tvåan på kanalen. Jag har kört ettan redan, så att det kanske jag gör, jag kanske köper det. Det blir ju som typ 40 kronor att köpa, så att det kommer nog säkert att hända. Men det var det i alla fall. Då kan vi bara, jag kan bara visa lite snabbt vad jag har köpt. Allting är retro jag har köpt den här månaden. Ingenting nytt, för som jag sa innan, det har inte varit någonting, några särskilda spel som jag har liksom fastnat vid. Det var ju Mega Man Legacy Collection köpte jag ju, men det är ju digitalt och jag brukar inte visa digitala spel, för då skulle det bli väldigt jobbigt att liksom visa alla digitala spel jag köper. Det händer att jag köper en del på Steam också, så att. I alla fall, vi börjar igång första spelet. Detta skulle jag haft kanske tidigare egentligen, för det är ett sånt nödvändigt spel. Och det är Super Mario World, Super Famicom-versionen. Eller Super Mario Bros 4 som det står också där uppe. Det här skulle jag ju såklart haft mycket tidigare. Jag menar, det är ett måste ha-spel ju om man har en Super Nintendo eller Super Famicom. Och jag gav bara 69 kronor för detta. Inte mer. Allting som jag köpt den här månaden är från Japanspel. Så jag har varit stamkund där hos dem under hela månaden. Sen har vi fyra stycken Famicom-spel som jag måste visa. Och det första är Super Mario Bros 3. Det här fick jag lite billigare, för ni ser etikettskalan där uppe. Så detta fick jag för 49 kronor. Men det funkar jättebra fortfarande. Och nästa är Super Mario USA, vilket är Super Mario Bros 2 för oss här i Europa. Och det gav jag, hur mycket var det jag gav för det? 99 spänn kanske? Ja, 99 spänn. Funkar också jättebra. Nästa är Excitebike, som jag köpte tillsammans med Super Mario Bros 3. Det gav jag 79 kronor för. Excitebike, eller som jag kallade det när jag var liten, Exitbike, för jag visste inte hur man uttalade det. Och det har jag inte kört på kanalen, och det kommer jag nog inte att göra heller, för att det är inget sånt här riktigt spel som man kanske spelar på liksom en Let's Play. Det är mer ett, detta spel släpptes ju i svarta serien, och som ni kanske kan se så är det ju så här motorcyklar och sånt. Man kör runt på banor. Kul spel faktiskt, jag tycker det är ganska så kul spel. Bland de ändå bättre i svarta serien tillsammans med typ Ice Climbers och de. Ja,
Exakt. Och sista Famicom-spelet är Rockman 3. Som jag köpte här i Karlskrona faktiskt. I våran retrospelsaffär. Och det gav jag 150 kronor för. Och det har jag faktiskt haft ögonen på ett bra tag. För jag visste att han hade det spelet. Så att nu har jag det spelet äntligen. Så nu har jag både Rockman 3 och Rockman 4 i Famicom-samling. Så. Och det var allt jag hade köpt faktiskt denna månaden. Och nästa månad så vet jag faktiskt inte riktigt om det kommer bli så jättemycket Tradera-köp eller från Japan-spel överhuvudtaget. För som sagt, det är ju Super Mario Maker och det är NHL. NHL får jag visserligen av mina föräldrar, för jag får det som födelsedagspresent. För egentligen fyller jag år 1 oktober, men istället för att de köper present och sånt där så säger de, eller tycker de att de kan lika gärna betala för mitt NHL då. Och jag bara, okej. Sounds fair. Och sen så bara blev det så. Och så det är bara Super Mario Maker egentligen som jag behöver köpa själv den här månaden. Och det är ganska så lugnt. Så jag ser väldigt mycket fram emot de spelen. 11 september, Super Mario Maker. 15 september. Eller nej, vänta vad säger jag? 15 september för NHL är det inte. Det är 17 september för oss här i Europa är det. Så att det är typ bara en vecka emellan Super Mario Maker och NHL 16 som de släpps. Det är ganska häftigt. Men i alla fall. Jag är ganska glad över att jag fick den här under 15 minuter i alla fall. Den här vloggen. Så jag har ingenting mer att prata om egentligen. Men ni fick se lite vad jag hade köpt och jag bara pratade lite kortfattat om spel som släpps och lite så. Imorgon kommer en ny Let's Play, som jag sa. Hoppas att ni kommer att tycka om den. Hoppas inte att Nintendo kommer att claima allt för mycket av den. Men antagligen så kanske de kommer göra det. Det är lite mer nyare Nintendo-spel. Inte... Nej, jag vill inte säga för mycket. Men ni får se helt enkelt imorgon. Men ni får ha det så bra så länge, så hörs vi i nästa video. Ha det bra! Hej då!